Tja tja, då var det Gretchen här och den här gången är det stora grejer på gång. Jag ska till, ut på turné kan man väl säga. Jag ska till Malmö och till Vonk, så att jag kommer till Vonk och hälsa på nu på lördag. Jag kommer börja spela på Slakegolvet från vid 13:30. Men jag kommer finnas på plats ifrån 12 ungefär och från början kommer jag gå runt och mingla lite, ta lite bilder. Alla som vill ta en mingelbild med mig kommer få en ny sån här Gretchen-tatuering som man gnuggar på med vatten. Ascool. Nya, inga hippa grejer. Så vill ni ha en sån så ta en mingelbild med mig. Man hamnar också på, jag vet inte var, på bloggar och grejer över hela världen. Det är fantastiskt. Och sen så ska man från 13:30 till 17:00 kika äs på Slagergolvet med mig, Gretchen. Så vi ses på Vonk på lördag. Nu på lördag alltså, ja, för det här är vinklat en annan dag så att det kommer ligga ute också, jag vet inte. Så att så är det bara, så puss och kram på er allihopa ifrån Gretchen och det är jag som är Gretchen. Härligt.